Ett tv-program har just börjat. Känner ni det? Vad ska vi få se? Kommer vi att bli glada? Kommer vi att förargas? Ingen vet förrän efteråt. Och då är det redan för sent. Men ni behöver inte vara oroliga. Jag har samlat ihop en himla många fina program här. Så att hälften hade varit för mycket redan det. Vi har till exempel det här genompedagogiska barnprogrammet Hå och hej med farbror Frej. En julkalender för alla åldrar. Café Öken, evighetsprogrammet överallt. En svensk variant av Dallas som heter Dalsland. Sport för flera år framåt har vi den här gången. Och det är så många fina program så jag önskar att ni orkar se dem alla. Men vi börjar med barnen. Vi vill gärna att de ska stå i första rummet. Så här kommer nu Hå och hej med farbror Frej. Farbror Frej, hej alla barn, med det barnprogrammet. Titta nu här vad farbror Frej tar fram. En liten räkning och nu ska ni höra vad man med just en räkning kan göra. Riv den i flingor och flingel i flö, så har vi gjort lite julesnö. Tippi, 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 tippi. Åh, vad han är påhittig farbror Frej. En räkning och julesnö. Vem får ihop det mer än farbror Frej? Ingen, nej. Vi ska ha mera för barnen nu. Det är ju så att barn älskar att öppna luckor och titta bakom och det är där. Därför har vi här en julkalender som är precis i rätt stil just nu. Stålmannens jul. Nu är det jäktigt. Snart är julen här. Och titta så mycket frigolit det har kommit överallt. Jag tål inte frigolit. Jag dör! Jag dör! Jag dör! Nej, det gör jag inte. Det var snö. Förresten är det kryptonit jag inte tål. Jag skojar bara. Ja, nu ska vi se vad vi ska göra idag. Först ska vi rädda jorden och sen ska vi öppna en lucka. Vad hör jag? Min ultrainfrahörsel registrerar ett illasinnat samtal. Någon försöker smida en elakartad idé för att förinta jorden. Jag flyger dit. Jag går in först och du kommer efter. Och precis när jag har sjungit färdigt så tänder du på... Så brinner hela jorden upp. Alla blir lemlösa och hemlästare. Ni skapar utan tvekan en mycket obehaglig situation. Men nej, ni ska inte lyckas. Stålmannen! Jag känner allt igen er. Det är du som är den elaka Lucian Lussa. Och du är den elaka stjärngossen Jodd. Vi ska bara lösa för grannen. Inte då. Ni ska förinta jorden. Men nu hindrar jag er. Jag ska kasta bort er. Jag tar dig så här. Och så kastar jag bort dig. Och så tar jag dig så här. Och så kastar jag bort dig. Så där ja. Då är jorden räddad. Nu ska vi öppna en lucka. Då tar vi fram våra adventskalendrar. Den ska se ut så här. Och den köper ni av IFK Ruda ungdomssektionen. Ska vi se vad det kan vara bakom luckan idag. Kan det vara en jordbävning? Eller en video med våld? Eller en elektrisk stöt? Vad kan det vara? Nej, det var nummer 976. Då ska vi se om jag har vunnit. Jag tar fram dragningslistan här, står det i tidningen. Jag har vunnit! Jag har vunnit! Jag flyger och hämtar vinsten! Se, jag vann en bas. Vad kul. Hej! Thank you.
Ja, de har bett mig att reda ut det här slutet här i den här Stålmannens jul. Det är ju så att Stålmannen är ju egentligen inte den som han är, utan det är ju en annan figur som har rock och hatt på sig, och han springer ju inte omkring i den här pyjamasen alltid, utan när han går in i telefonkiosken med sin bas där, så symboliserar basen hans bas, alltså hans chef, och så förvandlas hans chef då till pyjamasstålmannen, fast den riktiga stålmannen som då är han i hatten bär ut sin bas och kastar bort honom, för han trivs inte med sitt liv på det jobbet som han hade innan han blev stålman. Så förklarar man det hela. Nu ska det bli mycket enklare och rakare och rejälare, för nu kommer Ingmar Johansson med sitt fina evighetsprogram Café Öken. Tack ska ni ha. Ja, idag hade vi tänkt börja med Elsa här, som har haft vänligheten att komma hit med en stor del av sin samlarhobby. Ja, vi ville ju det. Ja, vi ville alla det, Elsa. Välkommen. Tack så mycket. Ja, du verkar ju vara en tacksam gäst. Ja, hör du, Elsa? Du kanske vill berätta lite för oss om några av dina taxar? Ja, kan jag göra. Detta, det är till exempel min allra äldste porslinstax. Den fick jag i födelsedagspresent av min mor 1958. Ja, det var samma år som hon bad mig flytta hemifrån. Så därför så... Ja, tack Elsa Gustafsson. Vi har väldigt mycket intressant att lära av dig. Det förstår jag. Men tiden räcker inte, jag är ledsen. Avslutningsvis, en liten favorittax för tittarna, va? Ja, jag får nog bli denne då. Ja, så varför då? Ja, min mor har virkat den. Och jag fick den ordna på min 50-årsdag. Det var verkligen fint. Ja, tack ska du ha för att du ville komma. Fru Elsa Gustafsson. Ja, efter den här lilla taxhistorien så ska vi nu ta och skölja... Jag satt där borta och hörde när ni talade om taxerna här. Och ja. Jag kom att tänka på en gammal historia. Jaha. Jag var hemma på gården, så skulle det komma ut en inspektör och titta på gården då, med alla djur och allt då. Alltså, ja. Så på morgonen så kom han i stor jävla bil och körde upp där på plan framför gården. Ja. Han var ju skjorta och släps och... Ja, hela och kolonier och skiten. Och så, jag såg ju alltid några hönor och sånt inne i sånt. Då kom vi in där och gick jag med runt och kollade. Och bonden tog med där och gick och drog ut den där på ägarna. Ja, ja. Så gick det bort till själva laggården. Ja. Och kom där och öppnar laggårdsdörren. Då står drängen där inne och säger där: "Fy helvete vad här luktar skit." Ja. Det är för jävla bra det. Ja, det var verkligen en trevlig historia. Det var härligt. Tack så bra. Oj, en sån tokstolle. Ja, tack. Ja, efter det, vi får nog... Herr Gräshoppa spelar på sin altfiol, sjung gnidelig, gnidelig hartsviolin. Han har större repertoar än i fjol, sjung ladivadi stradivarius, sjung Bach och Chopin. Se där farmor kossa vid elfyllt staket, sjung stötelig, stötelig gnista och propp. Om det börjar regna blir hon en raket. Sjung flaxa, sjung flaxa, sjung kaffe med dopp.
Naturen har vaknat och ställer till dans. Sjung basse, basse, basse kaka i vår solens glans. Bror Brunbjörn har bajsat en hög i sitt bo. Sjung hyggeli, hyggeli, kacka och på. Ty vintern var lång och han måste på klo. Sjung tudelutelutelurin, sjung hej och gå på. Se gammel far en tjur på stor huvud led. Sjung krokeli, krokeli, blå Amazon. Det var lite halt så han kana och gled. Sjung falla, sjung falla, sjung falla och så. Naturen har vaknat och ställer till dans. Sjung bosse, bosse, bosse kaka i vår solens glans. Sjung bosse, bosse, bosse kaka i vår solens glans. Ja, det var väl ett riktigt ökeninslag, va? Tack ska ni ha. Jaha, då har det blivit dags för dagens telefonfråga. Där alltså ni framför tv-apparaterna ska ringa hit så fort ni tror er veta svaret på dagens fråga. Telefonnumret hittar ni i telefonkatalogen under Sveriges Radio. Ja, då kommer frågan här. Är ni med? Tror ni att jag talar sanning när jag säger att det är lika trevligt att få vara här varje gång? Den som kommer fram först har ett riktigt fint ökenpris att... Ja, här ringde det direkt, ja. Hallå? Hallå? Ja, vem talar jag med? Sven-Ove Kjellman, Allingsås. Ja, hej Sven-Ove. Hej. Kul att du ringde. Ja. Ja, vad säger du nu Sven-Ove? Talar jag sanning när jag sa att det var lika trevligt varje gång? Det tror inte jag. Det är riktigt Sven-Ove, grattis. Ja. Det var väl roligt. Ja. Ja. Vet du vad du har vunnit då? Va? Vet du vad du har vunnit? Nej. Du har vunnit en lodenrock med ett jättestort kaffeökenemblem på ryggen. Ja. Vad säger du om den Sven-Ove? En loden är ju aldrig fel. Den vill jag inte ha. Ja, du får den i alla fall, Sven-Ove. Tack för att du ringde. Men, hej då. Du? Ja, hej med dig. Hej, hej. Du? Ja. Ja, tyvärr så måste vi sluta nu. Tiden går fort när man har trevligt och roligt. Men vi kommer tillbaka. Vi kommer alltid tillbaka. Samma tid, samma kanal. Hej. Vilket trevligt program det är, Kaffeöken. Och så svenskt på något sätt. Det skulle vi tävla med i Montreux och andra såna här filmfestivaler, tycker jag. Nu sitter jag här och funderar på om vi ska ha ett program om buffeldressyr eller det här Kvar i Lund, två experter pratar förstånd med varandra. Nej, vi tar en sång istället. Tullamästa står vid Stenas terminal. Kolla och kolla, resenärer väller in i tusental. Kolla och kolla, skriker order till sin tullapersonal. Kolla, la, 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 öppna varje bag och alla skidfodral. Visa vad ni har i hatt och strumpor. Har ni tagit med er illegal ranson? Det är bäst att göra kroppsvisitation. Var med kläderna och ta er inte ton. Stopp, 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 säg hör ni snus och vin i påsen. Kolla mannen där och kolla väskan här. Det är visst något som kluckar. Kön tar aldrig slut när ingen slip går ut. Och salen fylls av suckar. Öppna väskan pojkar, öppna väskan pojkar, öppna väskan pojkar. Så ska dansen gå. Öl och brännvin, gin och tobak nu vi ska ta. Öl och brännvin, gin och tobak nu vi ska ta. Öl och brännvin, gin och tobak nu vi ska ta. Se på hunden, han verkar avgesmittad. Ögonen med röntgenblick som ser allt du har. Ögonen med röntgenblick som ser allt du har. Roa sig att sätta fast någon. Kinderna rådna liksom röda rosor på häng. Varje gång en väska måste öppnas. Du
Kulla mästa står vid Stenas terminal. Kolla och kolla, alla kollas utan minsta marginal. Kolla och kolla, kommer man till Sverige har man inget val. Kolla, la, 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 la. Känn igenom både mun och tarmkanal. Kika gärna in i skor och stövlar. Kolla turken där, vad har han i sin fisk? Tulla mästa skriker, han blir alldeles sist. Här är stället där man inga chanser ger. Stopp, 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 stopp. Säg, har ni snus och vin i påsen? Muttra en arab och skruva ner en sav och kläm på varje finne. Se, där går en man, han kom från Köpenhamn, vi tar honom här inne. Öppna väskan pojkar, öppna väskan pojkar, öppna väskan pojkar, öppna väskan pojkar. Asså, släpp min taske! Sen får dansken gå. Det var den svårt musikaliska sångkvartetten Årtullarna som sjöng Tullarmästaren. Och tänkte ni på det att de sjöng a cappella? Det är alltså en sorts musikform där man inte hör någon musik. Fast det är musik ändå, kan man säga. Nu måste jag varna. Nu kommer det här reklaminslaget som gör att vi kan göra de här programmen, men som är så obehagligt att titta på, för det frestar och lockar oss att köpa saker som vi inte ska ha. Så försvinn nu. Spring iväg nu. Nu blir det otäckt. Det här är två bakterier. Bakterier ska utrotas. Detta görs bäst med bekämpningsmedlet EDD. Det bästa bekämpningsmedlet är DDT. Är du man? Har du skägg? Tycker du att rakning är det tuffaste som finns? Prova stilett. Det finns inget tuffare sätt. Stilett. Oj, oj, oj. Folk som vill vara fräcka, folk som vill vara käcka, tuggar Nisses tuggummi. Folk som vill vara balla, och det vill ju alla, de vill ha Nisses tuggummi. En smak av gummi, bra för tanden, när man vill vara tuff inför alla på stranden. Ja, varje skiva växer i munnen och smakar längre, säger folk i förbifarten. Pröva själv, men det måste vara Nisses. Nästan som ett riktigt tuggummi. Tugga Nisses tuggummi. Väldigt fan, de var korta i år. Ja, nu blir det nyheter. Hallå Yngve, något nytt? Massor, Bertil, massor. En allvarlig tvättmaskinskatastrof avvärdes igår påpassligt av gamla fru Hedberg. Hon hittar en spricka i anslutningsslangen till en av de båda tvättmaskinerna i tvättstugan. Trots att en stor mängd mycket varmt vatten runnit ut på golvet hade fru Hedberg tillräcklig sinnesnärvaro för att larma Lundström som snabbt fick läget under kontroll. Inga hyreshöjningar är att vänta till följd av det inträffade, meddelas från säker källa nu i afton. Chicos fru hemma igen. Hela trappuppgången andas ut. Jag har inte sovit en blund på 3 dygn, säger en av grannarna. Chico själv har som vanligt varit omöjlig att nå under hela dagen. Bilstölderna ökar. Nu har de snott min bil med.
En röd Golf EPA 372. Mysteriet med fyllot i hissen förra lördagen är nu löst. Det var fru Lilja som kom hem sen från en möhippa. Hon var utklädd till herr Lilja som har fått utstå massor med tråkningar både på sitt jobb, på gården och i Konsum. Vilka åtgärder herr Lilja ska vidtaga mot fru Lilja var ännu sent igår kväll icke känt. Det blir ingen ledig tvåa på andra våningen. Benny och Liljan är vänner igen och har inga planer på att flytta. Och så en tråkig nyhet. Fru Torstenssons Rottweiler Pompe dog i söndags efter en längre tids sjukdom. Han sörjes närmast av fru Torstensson, guldfisken Jumbo och Hallgrens katt Esau. Och så till sist den rätta portkoden för nästa vecka. 4, 7, 2 och 5. Det var något nytt torsdag. Ha det så bra Bertil. Vi ses. Hej. Nu ska vi samla oss ordentligt och göra sikten fri fram till tvn. Ta bort alla pedestaler och blomkrukor och gammalt skit som står i vägen. För nu ska vi titta på en hejdlöst fin serie. Det är en svensk motsvarighet till Dallas som har gått i 9999 avsnitt redan utan att någon har sagt ett ord om det. Här kommer det 10 000:e avsnittet av Dalsland. Jag trodde du var i Mellerud. Kan vi inte börja om, hobby? Snart äger vi hela Dalsland och då finns ingen plats för dig. Yta! Det är det enda du har i huvudet. Yta, yta, yta! Jag är besatt av yta, du och hela din ruttna familj. Du är ingen kvinna, du är ett världskrig. Jag ska ha Kristoffersson. Du rör inte Kristoffersson. Han följer med mig. Du är ingen kvinna, du är en tv-serie. Vad sa du? Hör du dåligt? Jag ska jaga dig tills du blir en blöt fläck och den fläcken ska jag torka och sätta in i ett album och det albumet ska jag slå in i ett paket och ge din mamma i julklapp! En så fruktansvärd människa du har blivit, Gundla. Hur kunde detta hända? Jag som blev så bra. Ditt elände. Du har misslyckats igen. Du är ingen mor, du är en hemhjälp. Vad tror du IQ kommer att säga? Jag ger fan IQ. Jag är hobby. Jag gör vad jag vill. Gör du verkligen det, hobby? IQ. Isak Svart lurade dig igen. Eller hur? Nej, det var bara det att... Ja, det gjorde han. Ska vi kunna köpa upp hela Dalsland så kan ju inte Isak Svart hålla på och lura dig. Om jag bara hade fått... Eller hur? Nej. Hur mycket var det den här gången? Ja, lite av rumpskogande bara. Inget mer? Nej. Jo, flatskogande och rutskogande och regnskogande och böckerboknatten. Idiot, det är ju halva Dalsland. Men jag kunde inget göra, han och Yngvesonarna bakom sig. Du är ingen mor, du är sittra. Harpa har jag ju sagt 1000 gånger. Du är bra klurig du, Isak. Ja, nu är hon fast. Goingane. IQ också. Det kan du hoppa upp och slå ihop sina små piffiga skinkhalvor på. O.L.M.
Men tänk på att de är goingar. En going ger sig aldrig. Ingen klår Isak Svart från Mariestad. Vi är så inte det. Hur kom in? Du förbesåg en sak, Isak. Vadå? Gamle Glenn. Vem då? Glenn Yngvesson. Han är ju död. Trodde du, ja. Vadå trodde? Han har ju varit död över 100 år. Han lever, Isak. I Georgien. Där äter alla bara yoghurt och blir jävligt gamla. Skulle han leva idag så han ju var 200 år. 197. Världsrekord. Och här har jag ett kontrakt som bevisar att jag har köpt all Yngvesson skog av Glenn. Det är lök! Vad sa du nu? Vad sa du nu? Stackars dumme Isak. Vadå? Pappret var förgiftat. Och ditt förbannade halmpynt! Tack, Isak. Du lurar mig, va? Självklart. Pappret var inte förgiftat. Jo då, du kommer att dö inom 30 minuter. När det förgiftade bläcket och ditt saliv blandas. Ja, ja, men vad fan, hur lurar du mig då? Glenn Yngvesson har varit död i 100 år. Åt pappret i onödan, alltså? Jag visste du skulle äta pappret. Du har alltid varit en idiot, Isak. Vet du vad det här är då? Det är nyckeln till mitt bankfack. Och där ligger alla köpekontrakterna. Som är skrivna med motgiftsbläck. Ät upp dem och giftet neutraliseras. Det är lömske fan! Och det här är ett nytt kontrakt som ger oss all Dalslandsskog. Och det här är en penna som du ska skriva under det här kontraktet med. Och det här är en väska med en bomb i som exploderar när jag ställer den ifrån mig. Och det här är skon som Gene Pitney hade när han sjöng You're My Woman 1963 i Bengtsfors Folkets Park. Och det här är mina mjölktänder. Rör inte till detta nu. Åh, jag dör! Jag hinner inte fram till mitt bankfack så jag kan äta motgiftspapperna. Jag dör! Tack för den här tiden. Det har faktiskt varit jättekul att jobba med dig. Lycka till med den nya serien nu. Vad gör du? Ja, han har skrivit kontrakt med en annan serie. Bacon West. Så kan jag inte vara med i den här serien längre. Och det kontraktet har jag här, Isak. Och det äter jag upp nu. Men du kan inte göra så! Jag måste bli fri från den här skiten! Den här serien blir ingen fri från. Åh, vad sant det var där i slutet. Den här serien blir ingen fri från. Jag har en liten väninna faktiskt som har hängt upp hela sitt liv på det här med serier. Hon kan inte gå på sin sykurs längre för då är det hem till gården. Hon kan inte gå på sin vävningskurs för då är det hem till gården. Hon kan inte gå någonstans längre för då är det hem till gården. Ja, nu tycker jag vi mjukar upp oss igen och kommer tillbaka i glada sinnelag med en sång. Och det är inte vilken sång som helst. Det är Frédéric Chopins Minutvalsen. Hejsan, Mr. Minute, kan du gissa vad jag har i påsen här? Jag hokus pokus i en sko. Jag har du sett det, en gammal sko som är så trött och helt utsliten. Det var så att jag en dag när jag var ute la mig för att vila, solen lyste varm och god. Då kom det plötsligt fram en gammal ko. Jag blev så rädd så att jag hoppade höger, skon flög av och landade mitt på gatan. Genast kom en bil som körde fort som satan. Sko min flög av, smällen vidare och hamnade just där myror har sitt bo. Ut ur stacken myllrade ett gäng med hungriga krabater. Snart var då jag lika bombad som en krater. Men när du kan fixa till det ska du veta att det säkert lönar sig. För jag ska spela bingo senare på kvällen. Klockan 5 då ska jag hämta fasterellen. Och det skulle ju se konstigt ut om jag kom dit med blott en enda sko. Så lyssna noga, när jag vunnit pengar på den rätta raden ska du få så du blir rikast ut i staden. Då kan du gå ut och köpa dig ett slott där såna män som du ska bo. Låt se, tänk om det gick lim. Jag klickar på en klick och sen jag syr ett par och startar min nya fina svarv. Ja, åh, hej, åh, åh, se så, låt bandet gå. Ha, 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 det går ju så bra, lite troll och
gissa, Mr. Minit, kan du gissa vad jag har i fickan här? Jo, hyckelpyckels i ett lås. Jag har du sett, det är ett gammalt lås som är från dörren på min stuga. Därför, Mr. Minit, har jag tagit tåget in till stan, för att jag vet att här kan jag förstås när jag beskriver mitt problem, of course. Det är till dig som man ska fara. Jag har tappat nyckeln och fått bo i bilen senaste halvåret mitt i högerfilen. Snälla, Mr. Minit, har du någon nyckel till? Mitt liv är ganska grymt. Jag tittar bara nu så kan jag hem till nattduksbordet ila, så du får betalt för nyckeln som du filar. Hej då, Mr. Minit, jag är strax tillbaka med en liten hög av mynt. Jo, hej igen, jag är från bingo genast vände. Jag förlorar allt jag äger som till länder, men jag gjorde hål på nytt i skon du lagar så att du och jag blir kvitt. Ja, hejsan svejsan, du kan inte tro vad som med nyckeln hände. Jo, den gick till dörren hos grannen som till länder. Men för att bli kvitt med dig så får du här, min granne, varsågod och sitt. Det är musik för kräsna öron, verkligen. Den där killen som hade sovit i bilen och som fick en nyckel till sitt lås där, hans nyckel passade inte till hans lås, utan det passade till hans grannes lås. Eftersom han inte hade betalat för nyckeln så betalade han med sin granne. Ja, det var inte min granne, men det hade gärna fått vara det. Han är lite tröttsam, min granne. Han är sportfantast och hela söndagarna så hör man genom väggen det här surret från sportradion som är så tröttsamt att höra, om man nu inte är intresserad av det. Men jag har förstått det, att det är ju så många som älskar sport. Som gör vad som helst, går genom eld och liv och vatten för att se och höra sport. Därför ska vi nu ha en rejäl sportsändning från sportredaktionen, Sportattack. Hej! Kvällens sportattack är förlängt med en timme tack vare tennisen, men vi hoppas ändå kunna dra över ytterligare en halvtimme så att allting blir som det brukar vara. Det innebär att programmet Finnig ungdom på glid aldrig kommer att behöva sändas överhuvudtaget. Eftersom tennisen i New York ännu inte kommit igång börjar vi med skidskytte. Vid SSSM idag vann Gordon Arendal ännu en meriterande seger, och så här gick det till. Norrmannen Reidar Kempe ledde länge och såg ut att gå mot en klar seger, men han fick till slut bita i gräset. Ett välriktat skott från Gordons bössa och saken är klar. Så ska det gå till. Grattis Gordon och lycka till i VVSSM nu i helgen. Det regnar i New York nu, meddelas det, så att tennisen är flyttad till Stuttgart. I väntan på ytterligare besked går Sportattack vidare med gymnastik. Här kommer ett fylligt sammandrag från inofficiella parad VS i gymnastik med lek och idrott över till ICA-hallen i Potsdam. Här är ICA-hallen i Potsdam och internationella parad-VS i gymnastik med lek och idrott. Världens största tävling i denna härliga sport. Redan inmarschen var succé för arrangörerna. Vi ser här deltagarna defilera inför publiken. Cardigan Daffipoff från Lettland, Henry Racketson, Skottland, Svetlana Dostojevski, Sovjet, Dietmar Ryttelfolk, DDR, Grappo Flopke under Sydamerika, Fleming Fartland, Luxemburg, Vanga Jumper från Rumänien, Knut Kragvalle, Danmark och Fritjof Konkas, Indien. Så kastar vi oss rakt in i tävlingarna. Cardigan Daffipoff från Lettland och Henry Racketson, Skottland, ska göra upp om guldet på bygelhästen. En sedan länge i en duell och det är Daffipoff som är först ut. Men oj, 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 vad händer där? En liten malör! Daffipoff kommer helt av sig. Men han får hjälp av den sympatiska Racketson som gjort sig känd som en verklig gentleman både på och utanför banan. Och så kan Daffipoff äntligen komma igång. Han börjar med lättsving, ett överkast, en tvåfotspendling och så den obligatoriska servettspiralen på slutet. Oj, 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 vilken serie! Det är bara åttor av domarna. Där fick Racketson något att bita i. Han börjar med att fjäska med redskapet. Ett taktiskt riktigt grepp i det här utsatta läget. Och nu ska vi se. Hur tänker han attackera det här? Där sitter han upp. Nej, det är inte sant! Han gör den spanska fenomenalt! Ingen annan skulle våga göra den spanska i det utsatta läget. 8,3 av domarna och det vinner han på! Vi går över till modern sportgymnastik där det också utkämpas en spännande duell mellan Svetlana Dostojevski från Sovjet i blått och Dietmar Ryttelfolk från DDR i rött. Vi kommer in i det fartfyllda långa bandprogrammet och som vi ser är det oerhört jämnt. Och där byter de till ringarna, båda exakt samtidigt. Här gäller det ju inte bara att få höga poäng av domarna, det gäller också att byta gren när motståndaren minst anar det och framförallt att bli först färdig. Och där byter de till bollarna! Oj, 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 det var överraskande. Titta på Ryttelfolk i rött. Vilket bollprogram, jag tycker inte riktigt att Dostojevski hänger med där. Och vad händer där? Och där lägger Ryttelfolk in sin slutpåse. Det var inte Dostojevski med på från där! Och det förlorar hon på. Och så går vi över till hopptävlingen. Grappo Flopgunder från Sydamerika. Men vad gör han? Han vägrar. Är det någon som stör honom? Är det publiken eller något annat? Han hoppar igen. Nej, han vägrar en gång till. Dessa sydamerikaner är ju så oberäkneliga. Kom igen nu, Grappo! Nej!
Nej! Där fick vi svaret på vad som störde. Flemming Fartland håller på att smygträna i de romerska ringarna. Det där var inte snyggt. Och jag undrar om inte Fartland kan bli varnad för det här till och med. Hur som helst, vi går över till teknisk balansbom. Och här ser vi Vanja Jumperfrom från Rumänien i hennes mycket avancerade program. Det gäller alltså att sätta den ena foten framför den andra hela tiden. Samtidigt som hon ska gå framåt på en 5 cm bred träbom. Där hoppar hon ner och kan pusta ut och gå och hämta guldmedaljen till Rumänien. Så ska vi se på Flemming Fartland från Luxemburg i de romerska ringarna. Oj, vad han verkar vara kittlig. En gång till då. Nej, han måste få hjälp på annat sätt. Men det är helt tillåtet. Det är ju först uppe i ringarna som hans program börjar, så att säga. Hur han tar sig dit är ju hans ensak. Men snyggt var det inte. Då ska vi se. Han börjar med en vinkelvolt och en till och en till och en till. Men vad är detta? Har han fastnat i vinkelvolten? Ja, han har fastnat i vinkelvolten! Fartland har fastnat i vinkelvolten! Oj, vad hände där? Han tappade byxorna. Nej, nej, Fartland, så där får man inte göra. Aj, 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 sista grenen är fristående. Och här ser vi nu Fritjof Konkas från Indien. Han börjar med en rittmeister och sen ryggvändare. Och sen ryggvändare till. Och så vänder han och gör ryggvändare åt andra hållet. Fantastiskt! Och så den berömda filippinska rondellen med raka armar. Den är han ensam om i hela världen. Klarar han den? Ja, det gör han en halv arm med en upprullning och sen en liten volt också. Fantastiskt, så påfågel på det. Och så avslutar han då. Brysselsteget strålande. Där du, Fritjof Konkas, har du åtminstone en silvermedalj som en liten ask. Men en som vill vara med och snacka om guldmedaljen är Knut Kragballe från Danmark. Han börjar med blandade småhopp och fortsätter med dubbelörnen. Och så en juniorvolt och ett hälsprång. Och så indianen, den har jag inte sett på många år, och så några vakuumhopp. Vilket flyt han har. Och där kommer en Messerschmitt, inte klokt. Och två halva handstående på det. Och så ska vi se på slutpåsen, och vad blir det? Det blir träbenet, fenomenalt. En i sanning värdig guldmedalj lämnar banan. Nu meddelas det att det blir ingen tennis, för det regnar även i Stuttgart. Men eftersom vi lovat att dra över tiden kommer här ett gammalt reportage som vi har liggande väldigt länge och som vi aldrig tänkt sända överhuvudtaget. Ja, jag befinner mig nu på Rudalen i Göteborg som den här veckan gästas av ett bandylag från England, nämligen Royal St. Arthur's Bandy Club. How far is it? I think you need a slashy, sir. Very well then, let's give it a go. Four! In the black. Nice shot, old lad. One! Congratulations, sir. That was a very nice shot. Thank you very much, ma'am. But I must say that it was actually mostly lucky, you know, because the wind was coming from the right, so I thought I'd try to give it a slight fade. But I missed totally, and it went straight ahead, which was very lucky because the goalkeeper was moving to the right, so it went straight into the goal. Very lucky indeed. Yes, and I must say you Swedes are very lucky to have such a lovely and exciting game as bandy. Yes, I'm all for it. And may I say, skål and tack så mycket. Det var dagens sportattack. Vi beklagar att vi inte lyckades dra över tiden, men se oss på söndag. Då har vi 8 timmar ligafotboll, leduveskytte, rallycross, vattenskidslalom och korgboll-VM. Så den gamla svenska långfilmen som ligger efter oss kommer ni aldrig att behöva se. Hej! Ja, där var det slut, ja. Mycket, mycket fortare än vi hade räknat med. Så vi blir tvingade att göra en omdisposition här. Men jag tror i alla fall att min granne blev nöjd. Han har säkert suttit klistrad vid tv nu, det kan jag gissa. Ja, för att fylla den här luckan som sporten egentligen skulle ha fyllt så får vi kasta in en gammal långfilm här. Men det är inte vilken långfilm som helst. Det är Okvin Axelssons
mästerliga bondepekoral från mitten av 30-talet med de två stora filmnamnen i svensk film från den tiden. Sune Svan och Doris Hjördis i När helvetet kom till byn. Det ser ut att bli en tidig vinter. Rönnbären är redan mogna. Och isen har börjat lägga sig nere vid bryggan. Det är dåliga tecken, mor. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes dröjer. Jag ser att Elof borta i granngården har börjat elda i spisen. Jag tror inte han har ved så det räcker över vintern. Där ser jag ett fågelsträck dra mot söder. Jo, jag såg igår hur tranorna flyttade från sjön. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes röjer. Minns du mor när vi flyttade hit? Det var på hösten för 50 år sedan. Träden stod i brandröda färger och luften var fylld av skog. Och jorden har under alla år fött oss. Men nu är det förändringens tid. Hösten har inte varit sig lik. Jag förstår inte varför Hannes dröjer. Där ser jag någon komma springande över berget. Han genar över åkern bort mot Elof i granngården. Det är Hannes mor. Jag ser att det är Hannes. Nu kommer Elof utspringande på gården. Hannes skriker och pekar ner mot byn. Det är väl inte så. Nu ser jag Hannes på väg hit. Springer över åkern. Leran skvätter runt hans nakna fötter. Han hoppar över grinden. Och rusar över gårdsplanen. Oh! Far, far, det är danskar i affären. Det är danskar i affären. Det är danskar i affären. Det är dags att ge sig av, min son. Packa din väska medan tid finnes. Mor och jag stannar här. Vi lämnar inte gården. Vi är för gamla för att ge oss av. Adjö, min son. Glöm aldrig mor och far. Du är vårt kött och blod. Nu har helvetet kommit till byn. Film. Jag blir alltid lika gripen varje gång jag ser den. Jag har sett den 4 gånger nu. Och ja, jag förstår inte vad det är den har, men det är någonting alldeles extra. Och det här med danskar i affären, det kanske tarvar sin förklaring. Det var ju så att danskarna var så fruktansvärt rika förr. Så de köpte upp allting i affären och så fanns det ingenting kvar
till byborna. Så fruktansvärt hemska var de. Och det är det hela den här filmen går ut på, för att visa det då. Jag är lite tagen, jag kan inte samla och prata. Det blir lite tjockare. För jag kom på det här alldeles innan den här filmen började, att jag glömde ju att visa Farbror Frej i början. Vi skulle ju haft en Farbror Frej till. Och nu kommer den ju väldigt illa här efter den här tunga, svåra filmen. Men jag tycker ändå vi måste ha med den. Den handlar om jul och den är så pigg. Och så väck barnen nu och ta fram dem. Sätt dem framför tvn. För här kommer Hå och hej med Farbror Frej en gång till. Farbror Frej, hej alla barn, nu är det barnprogrammet. Titta nu här vad Farbror Frej tar fram. En boll och en mejsel och nu ska ni höra vad man med bollar och mejslar kan göra. Bollen på mejsel och tussel i toss. Så har vi gjort oss ett tomteblås. Puff. Nej du Farbror Frej, så här ser ett tomteblås ut. Men det är ju det som är så fenomenalt med barn. De är ju inte så petiga som vi. Säger Farbror Frej att det blir ett tomteblås av en boll och en mejsel, så blir det det också. Ja, han är så fenomenalt klurig och bra, Farbror Frej, så att honom ska vi ha mycket av i den här serien. Men nu håller ljuset på att brinna ut för den här gången. Och alla mina himla många fina program är slut. Och jag har varit en underbar glädje att få presentera dem för er. Ja, alla har ju inte tyckt om dem. Det ringde på en man under det här sportprogrammet här förut och sa: vad gör du här inne egentligen? Ja, sa jag. Det är ju så, alla kan inte tycka om det. Men som min gamle vän australiensan sa en gång: jag kommer tillbaka. Ja, jag kommer tillbaka. Och det gör jag också. Med en massa himla många fina nya program nästa vecka i precis samma stil. Och det sa jag till honom också innan han stängde dörren. God afton, god afton, god afton.